Veckans Sparpodd, det blir ett riktigt börsnörderi. Jag har med mig Christian Hellman, han är VD på Edastra, ett investmentbolag. Han är tidigare aktieanalytiker, så vi hinner prata om allt ifrån Evolution Gaming till serieförvärvare, till investmentbolag och mycket, mycket mer. Det här vill du inte missa. Nu tar vi och kör igång. Du, hur är läget? Det är bra. Jag är laddad. Ja, det är ju lite poddpremiär avslöjade du här innan. Ja, men det är det. Som eh, tidigare då, aktieanalytiker så är man ju förpassad till eh, väldigt mycket kommunikationspolicy och annat på, på storbanker. Eh, I min nya roll då, som investerare och vd för investmentbolaget så ja. Har man möjlighet att vara lite mer kommunikativ. Det är L roligt. Lite mer <laughs> Så kan man säga. Typ så. Ja, men du är Jättekul, framförallt att du är med här i Sparpodden. Då. Mm. Det finns så mycket jag vill höra mer om men naturligt då får vi börja någonstans i Edastra. Absolut. Det här investmentbolaget, bara där hade du mig såld. Mm. Men berätta gärna lite mer. Vad, vad är liksom Edastra? Historia och så här, hur landade du där? Absolut. Edastra är eh, Robert Aldins investmentbolag. Robert Aldin är en eh, en, en gammal räv i branschen. Eh, både investerare, finansman och entreprenör. Var med och grundade Remium en gång i tiden för oh. ja, 20 år sedan. Eh, och sedan dess så har han varit eh, investerare tidigt in i uh, Tradedoubler, eh, sedermera även Spotify eh, och varit aktiv på investmentbanken GP Bullhound eh, de senaste oh, okay. åren. Ja och arbetat med deras VC-fonder. Så Robert kan man väl säga har gjort det mesta som går att göra i den här branschen. Och under många år av den här tiden så har han även då drivit sitt holdingbolag i Dastra. Ja. Sedan ett par år tillbaka så är det liksom fullt fokus på Dastra för hans del. Och sedan ungefär ett år tillbaka, eller från förra året, så är det även mitt fokus. Så att det vi gör nu är att ta egentligen Edastra till, till nästa nivå, från liksom ett, ett holdingbolag för Roberts del till ett professionellt investmentbolag. Och här då, det här är ju ett, ja, ni tar det till ett investmentbolag och det är ju ännu, det är ett privat investmentbolag. Så att säga. Men, det är det, exakt. Men, men får man fråga, finns det en möjlighet att det kan komma till börsen? Sådär? Jo, men det, det finns sådana planer. Definitivt inget som är spikat i sten här och nu, Nej. men vi har för avsikt att ta in kapital under det här året ja. i en privat miljö och sedan på lite sikt om ett par år eventuellt sätter det på börsen. Uh, och Det är alltid roligt att ha liksom en, en tydlig plan och ett tydligt mål att sträva efter. Uh, det blir liksom en, en tydligare resa. Sen får man se vart den resan tar en, men uh, ja. det är kul att sätta ett, ett klart mål. Nej, men det fattar jag. Och, och Sen är det väl alltid lite sådär hur, hur börs uh hur börsen mår från tid till annan och om det är lägligt att sätta det på börsen. och sånt Men, men oavsett, det vore ju alltid kul med fler bolag på börsen generellt sett. Ja. Kanske mitt hjärta slår lite extra varmt för investmentbolag på börsen. Ja men Det, det håller är... jag med dig om. Ja, för det är inte om. så många nya investmentbolag som kommer in på börsen menar jag. Nej, och vi, jag och Robert och teamet, vi är ytterligare ett par personer i teamet. Men vi satt och pratade om det här häromdagen. Det senaste investmentbolaget som kom till börsen det var nog ett bra tag sedan. Vi satt och spekulerade om det var Traction för en sådär 20 år sedan. Okay, ja. Det kanske har kommit något däremellan men jag tror inte det. Nej. Så att, ja, det är få förunnat. men Det, det vore ju jättekul. Men sen är ju frågan då, för jag vet att du har jobbat som aktieanalytiker och har ja. följt en del av de här kanske investeringsbolagen. Alltså typ compounders, Lagerkrans ja, men det. BRF ja. liknande. Så här, vad, vad skulle du säga är en skillnad på ett sådant företag och ett investmentbolag? Jo, men Det är en bra fråga. Indutrade och de här förvärvsbolagen har ju komponenter som definitivt kan liknas med ett investmentbolag. Men det är väl mer att de vill bygga en koncern, de vill liksom stoppa in bolagen i sin verksamhet. Det ja. kan de få vara fristående också i vissa lägen. men... Men ett Indutrade det är industribolag? Som ja, de allokerar ju inte kapital på det viset som nej. ett investmentbolag gör eller går in och ur. Utan det är ju mer en, de är väl kanske eh, Berkshire Hathaway i investmentbolagsvärlden. Ja, det. det är ju buy and hold som gäller för dem. Ja. Eh, så de säljer ju inte eh, innehav. Ta ett Bure eller Traction eller Svalder och sådär de kan ju sälja. Exakt. Sen, Exakt. sen to be fair, Investor eller Industrivärden ja. ser ju ganska liknande ut som de gjorde för 50 år sedan. De gör ju det. De ja. gör ju det. Så men de är har... också väldigt, väldigt långsiktiga. Ja, men det är ju charmen med investmentbolag. Även Bure och egentligen de flesta investmentbolag som finns på börsen är ju i relation till aktiefonder och många andra investerare så är de ju, även kortsiktiga investmentbolag, är otroligt långsiktiga. Ja, ja. Eh, och Det är ju charmen och också om man tittar tillbaks historiskt, tror jag, liksom, den komparativa fördelen för investmentbolag och varför de har skapat så otroligt mycket överavkastning. De behöver inte ha koll på de här in och utflödena varje dag, vad är det som är hett på börsen? Eh, exakt, de har inte utflöden att förhålla för sig till. Eh, så de är ju aldrig liksom en forced seller eh, i, i eventuella nedgångar. Uh, I nedgångarna är ju liksom, det är ju tillfällen man ska köpa och inte sälja, men många blir tvungna att sälja för att de har utflöden, ja. uh, retail-investerare som vill ta hem sina pengar. och Det kan man ju ha all respekt för, att man vill säkra upp kapital ja. uh, i, i nedgång. Men samtidigt gör det att det blir som en annan dynamik för, för fonder. Just det. Uh, inte alla, men, men för vissa. Uh, och Investmentbolag kan ju då vara de här långsiktiga investerarna på börsen. Exakt, och det är det som jag personligen då själv liksom gillar och ser skärmen med investmentbolagen. Att du får den här aktiva ägaren som ja. är ofta har gjort det över en längre tid så de har en beprövad modell mm. som funkar. Ja. Sen, sen kan ju man vara mer eller mindre framgångsrik men när man köper in sig i liksom duktiga investerare. Det är ju huvudprincipen. Definitivt, principen. definitivt. Man, tar, man tar ju rygg på en, på en, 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 en duktig och välmeriterad investerare. Ja. Oavsett om det är i vårt fall då, Robert Aldin, eh, eller om det är Wallenbergarna, eller Hagströmer, Pontiades, eh, Douglas Latour. Ja. Eh, man, tar, man tar ju rygg på de här personerna och de har ju över lång tid, årtionden, visat sig vara duktiga på att hitta bra bolag, hålla fast vid bolagen eh, och inte, inte heller eh, sälja sina vinnare. Det är en annan sak som också skiljer investmentbolag från, eh, från eh, kanske mer traditionella aktiefonder. Eh, det är att man faktiskt kan hålla i sina vinnare eh, och även om de över tid får en liksom, stor vikt i portföljen ja. så är man ju inte tvungen att sälja eh, sina vinnare för att vikta om, så att säga. vilket aktiefonder måste göra för att hålla sig till fondregler och annat. Vilket också såklart fyller sin funktion för att skydda eh, retail-investerare. Men, men investmentbolag eh, Nej, men ta ett de är ju tacksamma för att de inte har behövt skala av i Vitro Life Exakt. under tiden. Och eh, Avanza för krades ja. har ju varit liksom en otrolig eh, Avanza, resa. Vad är det för något? <laughs> ja precis, det kanske inte ska nämnas i det här rummet <laughs> alltså, men... Det är helt okej. Okay. Okay. <laughs> nu har ni en ny chans nu när ni mm. kommer tillbaka till börsen. Ja vi har ju det, fantastiskt roligt. Som mm. sagt det är alltid kul med fler bolag in på börsen. Ja det har ju gått otroligt bra, så det är bara hatten av. <laughs> <laughs> Härligt att höra. Du, Christian, du hoppade ju på i Dastra i mm. förra året, september någon gång. Precis. Dessförinnan aktieanalytiker ganska många år. Mm. Mm. Kan du inte bara ge en liten snabb recap din historia? Absolut, jag började som aktieanalytiker på Kaupting. Äh, Isländska? Isländska bank. banken Kaupthing 2006. Så det här var ju före liksom subprime krisen. Det var äh, guld och gröna skogar. Och du satt där under när det small 28? Jag satt kvar på äh, Isländska banken när det small, ja precis. Och Kaupthing var ju nu fick ju Carnegie väldigt mycket av strålkastarljuset, för de fick ju statligt stöd och togs ju över av det var ju Bo Lundgren som Just gick och knackade på och äger. sa jag äger den här banken. <laughs> eh, men, men samma hände ju faktiskt för Kaupthing. Ja. Eh, de fick också, jag tror det var någon miljard i statligt stöd och togs också över under en sån här väldigt, väldigt kort period. Men, kan Carnegie vara mer medialt, <laughs> så det, det föll lite mellan stolarna. Men, men där satt jag absolut och det var ju en upplevelse i sig. Och det är sånt som, när man väl sitter där så är det ju klart att det inte är roligt att uppleva, men eh, jag tror för många som varit med i branschen under ja, säg då mer än tio år och som fått uppleva en rejäl kris, jag skulle inte kalla kanske den här coronasättningen förra året som en sån här härdande kris, till viss del, men eh, det finns det värre. Är mer på ett personligt plan kanske för många. Inte lika mycket ur ett finansiellt, ett karriärsplan. Nej, men precis. Och den, det studsade ju tillbaka typ yeah. så otroligt fort. Eh, det är ofta den här tiden som gör det ganska så jobbigt. Om ja, det nu hade ju ja, på den låga nivån över precis, en längre tid. Exakt. Ja, men var du på en lång semester så kunde du nästan missa coronakraschen. Yeah. Eh, Om liksom. du yeah. backpackade i Thailand i några månader. Men mm. riktigt härdande kriser, det är ju finanskrisen till viss del och kanske framförallt eh, dotcom-it-kraschen. Eh, När du liksom har en nedgång på börsen månad efter månad, år efter år, ja. då, då tar det på psyket. Ja. Eh, men samtidigt också blir det ju någonting som eh, det eh, är otroligt lärorikt. Eh, men, som men, man med sig som men vad hände liksom där på Kaupthing? Blev du sparkad eller blev man liksom upplockad? Vad hände med banken sen? Vem var det som köpte upp det där? Det blev sedmera Ålandsbanken. Ah, det var där Så det är som det. är Ålandsbanken idag är Kaupthing. Eh, men det fanns en, en, några månader däremellan när jag skulle säga att det, inte, ja. det flöt runt lite grann. Eh, och då blev jag upplockad. Och, eh, jag började arbeta på Erik Penserbank. Bank ah. som satsade ganska mycket under den tiden. Ja. Så det var väldigt roligt och väldigt kul. Vi kanske kommer in på det också där just med, och vi har varit inne på det lite grann med investmentbolag, men det här med aktiva och liksom viktiga, hur viktiga en ägare är för ett företag. Ja. Med och, just Erik tänker precis, du? Precis, jag tänker på Erik, då, på Erik Penser Bank. Hur viktigt det är, det är att ha en tydlig huvudägare och någon som verkligen sätter <laughs> sätter riktningen för företaget. Ja. Och som kan ha lite is i magen när det skakar ganska mycket Som kan ute. ha is i magen och har en långsiktig plan, har en, liksom, en tioårshorisont. Så det tycker jag var väldigt lärorikt på, på Erik och, gick runt och Han bor ju i England men var även på besök titt som på banken och gick runt och Eh, då, planerade då, liksom, då, <laughs> drog då drog man åt slipsen. Absolut, ja. det gjorde man. Äh, men det, det, är en liksom fantastisk, det är en legendar. Ja. Eh, så att, äh, ja, men det, det, det var roliga tider. Eh, men som sagt, tydliga ägare är så otroligt viktigt ja. i ett eh, företag. Ja, verkligen. Men, så här, vet, du, vet du hur du själv ens kom in på aktiebanan? Fanns intresset sedan unga dagar? Eller så här, ja, nej, men det, det började eh, under it ja. eh, Så Det var 1999. Eh, då gick jag sista året på gymnasiet. Eh, och Då hade det ju kommit några såna här eh, börssajter där man kunde köpa aktier. Ja, Tror jag handlade på aktier direkt, Just det. som jag sen tror gick blev in Nordnet. Nordnet. Ja, i ja. men Det var ju liksom den med lägst courtage, jag minns att det var kanske nio kronor. Ja det var något i, sånt, och sen blev det sju. och sen... Ja precis, sånt. men det var sagt, det här var ju på ja. unga dagar så att man gick på det som var absolut billigast. Men då satt vi, jag och några vänner, och handlade lite aktier på, på, skole, på datorn i skolbiblioteket på gymnasiet. Och då var det de här Framfab, Icon Media Lab. Det var ju sån... det. Jag ägde lite aktier i Fingerprint eh, ah. kommer jag ihåg. Ja. Eh, jag vet inte var de tog vägen sen på de här depåerna, liksom. jag tappade bort lösenordet. Men, Aj, där, nej, nej. men inte så farligt, inte som att tappa bort lösenordet till, liksom till 100 bitcoins. Aj, det det var den, inte den är inte riktigt samma än. nivå. Men, uh. men, men vad, du måste ju ha typ sålt dem någonstans, annars så ligger de ju kvar. Ja, exakt, jag kommer faktiskt inte ihåg om jag sålde dem eller om de bara ligger kvar. Ja, ja. Men vi pratar ju ett par aktier. Vi får med. gå ner i serverhallen och börja gräva lite sen exakt. efter det här. Ja, så får vi se om vi kan gräva fram. Men, men då började intresset, så att det, det var ju otroligt fascinerande. Liksom, och, det var ju aktier som gick upp liksom 20-30% per dag. Inte helt olikt liksom, den tiden vi upplever nu skulle jag säga. Man får ju vissa liksom, igenkänningsvibbar ja. från tid till annan. men På vilket men, sätt då? Alltså, om vi, den reflekterar man ju mycket över. Det är många som säger sådär jo. det är väldigt hög riskvilja just nu. Jo. och Så var det ju där och då. Jag upplevde alldeles, det lite bubblan alldeles för liten då. Nej. Men, men det kändes som att då var det mycket över ett bräde. Nu är det lite mikrobubblor, lite GameStop och det kan vara lite småbolag som blir plötsligt superhåsade. Jo absolut. Äh, det är inte storbolagen? Nej, det då var det ju liksom många av storbolagen, eh, Ja, men Ericsson ja. exempelvis, men, och Framfab och Icon, här som blev storbolag. Framfab var väl uppe och hade liksom ett börsvärde i paritet med något av de större verkstadsbolagen där under sen hösten 99 eller början på 2000. Men eh, jag tycker ändå att det finns liksom ganska tydliga paralleller. Sen om det är liksom exakt samma och kommer sluta i härdsmälta, jag vet inte. Men eh, just den här optimismen och eh, hur man eh, hur yngre generationer liksom, eh, ja, blir intresserade för börsen, vilket i grund är positivt, absolut. Men det finns ju också den här eh, man saknar en del historik och eh, förståelse liksom, för det som kan gå upp också kan gå ner. Just det. Eh, sen säger jag inte att det kommer kommer sluta en krasch, men, eh, men det, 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 det finns vissa paralleller tycker jag. Jo, men, man får ju vara medveten om det, att aktieintresset är kanske högre än någonsin. Till och med än vad det var då på it-bubblan. Exakt. För det är så otroligt mycket enklare idag, du kan snabbt öppna via en app, eh, komma igång, swisha in pengarna, börja handla aktier direkt. Och Man och, ser ju en del kursrörelser i paritet med 30%. Ja, och jag, jag kan ju bara se till mig själv då, eller hur jag var som 18-åring på gymnasiet eh, 99. Liksom. Man blev ju intresserad för att man såg eh, aktier gå upp 20-30% per dag. Och som yngre är man, ju, ja, man är ju lite mer benägen att vilja tjäna lite snabba pengar, liksom, om man ska ja. säga, uttrycka sig ja. på det sättet, eh, när man är runt 20. Uh, och liksom det, Den typen av tendenser ser man väl också lite grann idag, tycker jag. Uh, Men det, sen är ju liksom aktier fantastiskt och det är otroligt uh, bra tycker jag att yngre intresserar sig för sparande och ja. investerande. Uh, och Jag gick själv med i Unga Aktiespararna uh, som en konsekvens av det här nyfunna intresset då på på datorn i skolbiblioteket. Snyggt. och Sen kommer man in i det och lär sig och liksom förstår och så vidare. Men det är en process som, och det är en process som förmodligen alla måste gå igenom ja. eh, på olika sätt. Man måste uppleva lite hos och man måste uppleva lite, haus, och, måste uppleva lite bass, och Sen kommer man ut på andra sidan som liksom en, en härdad investerare. Som gillar investmentbolag. <laughs> som gillar investmentbolag, ja precis. Så de är lite långsiktigt mer stabila. Sådär. Ja, men men det, finns, det finns ju ett budskap som du delar här som är otroligt viktigt. Mm. Där och då på it-bubblan så blev det ju ett problem för börsen i sin helhet för alla storbolagen blev väldigt håsade. Ja. Här, här skulle jag säga att det finns ett problem kanske för egna individer, för investerare som tar lite för mycket risk och riskerar kanske att bränna sig om de är all in i ett litet bolag som kanske inte alls har någon historik utan kursen har bara rört sig otroligt mycket. Absolut, eller om man håller sig till liksom små fickor eller lägger ja. Ja. Alla äger i samma korg, liksom. absolut. Ja. Så det, budskapet är ju diversifiering, ja. eh, risk, eh, riskspridning. För det finns ju massvis med fina bolag på börsen idag som, där värderingarna inte har rusat iväg. Absolut. Det, exakt, ett men, bolag som jag vet att du kan ganska väl är ju Evolution Gaming ja. som också är ett, är ett storbolag idag som växte med över 100-200% förra året. Kursen gick upp, ja, ja. Eh, liksom Fler dubblade sig under förra året och är nu mm. typ trettonde, 12 största bolaget. Mm. Men där är det inte en bubbla, eller vad säger du? Nej, det skulle jag definitivt inte påstå. Det är ju ett, ett bolag som vi, vi är investerade i också ja. i, i, i Dastra. Så att, Visst var nej, du med vid IPO? N? Och jag var delaktig som analytiker vid, vid IPO eh, I min roll som analytiker på Carnegie ja. i den tiden. 2016? Eh, 2015, 15, mars va? 2015 gick de in på börsen. Eh, så det är väl ja, sex år så ja. ganska snart. Eh, och Då sattes den ju på en värdering runt ungefär 3 miljarder. Lite 3 knappt 3 miljarder i börsvärde. Eh, ja. och jag har gått tillbaka och tittat på mina gamla analyser och prognoser och det är bara att säga liksom, hatten av. Ja. De har ju slagit om med hästlängder. Du hade inte räknat med <laughs> att 2021 så skulle Nej. de vara uppe i 200 miljarder i börsvärde? Nej, då hade jag förmodligen inte haft kvar mitt jobb tror jag om jag hade liksom kommit med den Nej. prognosen. Då hade jag blivit idiotförklarad. Men, eh, det är otroligt, men det där tror jag visar väldigt mycket på men kraften i, i entreprenörskap och grundare, givetvis affärsmodell, sen ska man ha lite tur med timing och annat också. Det här med live casino var ju någonting som Evolution hade lite importerat från Asien. I Asien var det vid den tidpunkten mycket större. Att man hade just det här konceptet att man videofilmade liksom ett, ett riktigt roulettebord eller ett blackjackbord. Eh, vilket i sin tur hade att göra med mycket eh, trust och eh, att man ja, i Asien fanns det, liksom en, och kanske fortfarande idag, liksom en, en utspridd eh, misstro mot eh, digitalt animerade liksom, rouletthjul. Eh, att man eh, inte riktigt litade liksom, på systemet på samma sätt som vi gör i Västeuropa. Kunde man se det live på video? Jag tror det fanns vissa sajter som även hade liksom, på CNN i bakgrunden. Liksom, så Man kunde verifiera att det här var live. Ja. <laughs> eh, så där, där var ju konceptet stort. och Sen eh, eh, tog liksom Evolution det, eh, de var ju tidiga också Evolution, men tog det liksom till Europa och förfinade det och sen har de gjort det fantastiskt och har ju liksom utvecklat nya spelkoncept och gameshows och annat. Så att de har ju liksom tagit det till, ja. levlat upp det gånger tio givetvis från vad det var i Asien. Men, eh, men är det, är det, det är bara hatten av. Är det är en fantastisk resa de har gjort, minst sagt. Och otroligt högt, högt tillväxttempo och den ja. ser ju liksom ut att fortsätta. Absolut. Det är bara att titta på liksom det som händer i USA med ja. fler och fler delstater som öppnar upp för spel på nätet, både kasino och sport. Och det, är en, det, är, det är ju Även innan de öppnade upp och, och omreglerade så, att säga, så var det ju redan världens största spelmarknad. Amerikaner har ju älskat att, om du bara tittar på Las Vegas givetvis, och även älskat på att spela på sport och har gjort det liksom i årtionden. Men man har gjort det framförallt från, antingen har man gått ner till den liksom lokala barbershoppen och lagt lite vad med sina kompisar eller på arbetsplatsen. Eller så har man spelat på mycket illegala sajter som har driftats från Sydamerika, Mellanamerika, Belize och ja, andra och det är väl det man vill råda bot på? Ja. Det är det man vill råda bot på. Ja. Så att, och Det finns ju siffror som visar på att online-penetrationen i USA är väldigt låg. Men det är ju liksom den legala online-penetrationen. Ja. Amerikaner har ju spelat på nätet, men inte på lagliga sajter. Ja. Så att, och Det är ju det som sker nu. Delstater de behöver ju givetvis skatteintäkter och också komma till bukt med det som illegalt spelande för med ja. sig. Ja. Så jag tycker det är i det som sker är gott. Sen har jag många olika åsikter om spel på nätet och med allt som talas kring ESG och hållbarhet. Du tänker liksom ja, men spelberoende och liksom Precis, sånt. exakt. Eh, och Man får jag ha, förstå att det är en del av det, absolut. Och Det är en del av det eh, och jag har ju liksom som analytiker levt med det och haft tät dialog med många fondförvaltare som under de senaste åren har eh, sålt av sina innehav i, i de här spelbolagen. Och jag har all respekt för det och hållbarhet och ESG kan ju betyda väldigt mycket för olika människor. Ja. Men eh, jag tror också man kan vända på det och, och faktiskt förstå att när man tar någonting online och digitaliserar det så får man en helt annan spårbarhet också. Eh, med Ja, penningtvättslagar. Du måste ju få in pengar i systemet. Eh, och Låter du allting ske liksom vid sidan om eller i en mer fysisk miljö. Eh, eller ja, fysiska kasinon. Las Vegas så har det, ju varit, eh, ja, det är ju, bara, Las Vegas är ju mer mer uppbyggt av <laughs> diverse maffiafamiljer ja. eh, från liksom 40, 50, 60-talet. så att eh, men i en digital miljö så blir det mycket, mycket svårare. Så att På ett sätt tycker jag man kan hävda att Evolution och de här andra spelbolagen som har tagit till liksom en, en digital miljö, du använder bank du legitimerar dig, du kopplar ihop det med ditt bankkonto, får en helt annan spårbarhet. Och ja. På ett sätt så liksom kan man ju säga att de hjälper problemet. Den är ju mångfald, det är liksom där, kan ju bottna i många delar den där debatten. Sen kan man någon, någon skulle väl hävda att ja, men de gör det också mer tillgängligt så du kan sitta och spela i dygnet <hör> runt. Absolut, det absolut. Det absolut. Och, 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 och det får man respekt för. Och ja. Jag tycker de gör mycket, de försöker, inte alla ja. bolag, men jag skulle säga att de stora bolagen på börsen har ju verkligen tagit till sig av det där och ja. försöker verkligen göra sitt allra allra bästa. Sen finns det alltid avvarter och framförallt då, onoterade privata bolag som lever lite mer rövare. Men det finns ju i många branscher. Ja. Så liksom, Att det finns lycksökare även inom spelbranschen, det, det är inte unikt för den branschen. Nej, så är det ju. Och det fina idag är ju att det finns mer data, mer genomlysning så att man som investerare kan själv fundera över vart var drar jag min ESG-gräns? Vad är viktigt för mig? Exakt. Och, och är, är det liksom... Blir det inte nice för en själva att äga spelbolag, då måste man inte idag. Och det finns många Absolut. förvaltare som aktivt då plockar bort Absolut. och de får göra det om de vill det. Och Sen kan man då plocka in om man nu ändå är fine med det. Exakt. exakt. Och för Det är ändå underhållning i slutändan. Alla är inte spelmissbrukare, utan de som Nej. gillar underhållningen tycker jag att det är fantastiskt. Det är, det är ett fåtal procent ja. som är det. Och Det är ju personliga tragedier givetvis för många och så vidare. Och De ska vi få liksom all den hjälp de behöver ja. för att liksom komma till bukt med sina problem. Men, och det är ju hela poängen med den reglerade marknaden. Exakt, exakt. Men, men den typen av problem, det finns ju eh, människor som också har problem med eh, shopping och ja. konsumentlån och, och så vidare liksom, i många branscher. Att, problem eh, finns. Lägga band på sig själv. Ja. Men du, en intressant bara, parallell till det du sa där. Det här har varit lite kul att prata lite med dig om, som mm. tidigare har jobbat ganska mycket som aktieanalytiker. Du sa ja. att du hade fått sparken om du hade satt liksom, de här prognoserna för ett ja, Det var tillspetsat, jag tror inte jag hade fått sparken. Ja, men jag fattar det också. Jag fattade det också. <laughs> men jag tror att många hade kanske kallat dig som lite stollig om man hade vågat sätta de där avvikande prognoserna. Ja, absolut. absolut. Min, min poäng är, det har varit lite kul att dela ifrån insidan, då, för du har ändå jobbat som ja. analytiker. Ja. Dels har det varit kul att höra lite arbetet, processen hur ja. det går till. För det tror jag många lyssnare är nyfikna på. Men, mm. men jag upplever ju att man blir ju som investerare, vare sig man är analytiker eller mm. personlig investerare som faktiskt liksom stoppar in sina pengar. Det är ju lätt att lyssna på andra. Det är så otroligt lätt att lyssna på andra. Det krävs Verkligen. alltid jättemycket mod att våga tänka liksom mm. utanför flocken. Mm. Hur, liksom, hur hanterar man det som analytiker? Mm. M nej, måste men man inte liksom vara med gruppen? För att sticker du ut för mycket så kommer någon ifrågasätta dig och du ja. blir ju liksom jo, det benchad på det där. Absolut, ja, men ens jobb är ju äh, gå ut på att sticka ut. Ja. Men inte för mycket? men fel inte för riktning. mycket och inte, ja. nej, Definitivt inte i fel riktning, men det vet man ju först efteråt. Ja. Men, äh, nej, men det är en äh, balansgång. Äh, äh, som, som du säger, liksom, det, är, det finns ju ett äh, flockbeteende inom oss alla ja. äh, och som analytiker så är det klart att äh, det är lätt att dras med i det eh, samtidigt som ditt jobb är ju de facto att ha en tydlig åsikt ja. eh, och helst då som skiljer sig från, från flocken. Eh, men det är något man brottas med hela tiden. Men jag tycker, jag hade definitivt inte fått, fått sparken eh, <går> om jag hade satt någon, någon eh, hög prognos där på Evolution. Nej, det är absolut inte för det hade gått jättebra. Nej, du hade haft helt rätt. Men, ja. men, men, men absolut, ja. det, det gäller ju att eh, liksom ändå försöka Äh, lägga band på sig själv och äh, lägga något som är Men Varför, har, liksom, varför har Evo alltid slagit, inte alltid, <gör> men, men i princip den senaste 12 mm -hmm. äh, kvartalen eller någonting, äh, alltid slagit prognoserna? Ja, är det har de gjort. Äh, varför? Ja, alltså, som, äh, är inte man... analytikerna de bäst insatta? Som har <gör> jo, för de ska ju vara det. De har bäst koll och vet exakt hur det här ska utvecklas. Eller är det de människor som också behöver göra antaganden? Analytiker är definitivt människor som ja. behöver göra väldigt mycket antaganden. Ja. Eh, som analytiker har man ju nära dialog med eh, bolaget, med ledningen. Man får ju mycket ingångar till eh, konkurrenter och du kan liksom, och, och du har ju hela din, din vakna tid att göra analys på. Det är ju ditt jobb. Så att du har ju resurser, ja. både tid och, och eh, kapital. Men eh, i grund och botten så är det väldigt mycket antaganden som behöver göras för att det ska minnas, minnas ut i en i en vinst per aktieprognos. Ja. Eh, och i Evolutions fall så har ju ja, både analytiker eller hela investerarkollektivet underskattat kraften i, i, i deras produkt. Man pratade ju väldigt länge om, när jag var med och gjorde ipo eh, 2015 och eh, pratade med investerare om Evolution Gaming och då var det ju liksom ett helt nytt koncept. Eh, ingen hade ju egentligen hört talas om det här med live-kasino. Det var ju väldigt liksom svårt för folk att ta till sig, eller för de flesta. Eh, och Då var det väldigt mycket, det man fick emot sig var ju att, eh, ja men herregud, det där kan väl vem som helst göra hemma i någon liten ja, enklare studio. En, liksom. en webbkamera, lite en internetuppkoppling och något, ett dealerbord, liksom, roulettbord. Eh, men sen efter tio, under de åren som har gått så har ju alla förstått att det här är otroligt komplicerat. Och jag har ju själv besökt Evolutions studios i, mm. eh, både i Riga, där de har sin största studio, men även på Malta, eh, där de har en ganska stor studio också. Och det är ju väldigt eh, komplext. Det är ju hundratals människor som springer runt eh, och det är som liksom en väldigt fysisk eh, affär. Det är mm. dealers, eh, som kommer in och liksom kanske är där och jobbar ett halvår, ett år, två år, som gör det liksom under studierna eller som ett litet extra knäck. Och Det är också väldigt fantastiskt. Jag tror i Riga, för att prata lite mer om Evolution, så där är man en av de största arbetsgivarna. Eh, och till då mycket studenter som extra knäcker på kasinot då under studietiden. Ja. Och Istället för att stå på någon bar eller jobba liksom väldigt jobbiga tider och kanske utsättas för liksom en otrevlig arbetsmiljö så kan man gå till den här studion eh, som finns centralt i RIA Stå liksom framför en webbkamera några timmar och sen gå hem. Det är ju ganska trevligt. Det låter eh, ganska trevligt. Ja. ja, till skillnad från många andra jobb som man kan ha mm. kanske som student. Eh, men som sagt, det är en otroligt komplicerad affär eh, att få ihop. Eh, och också skydda sig mot eh, eh, korträknare och eh, alla typer av liksom, mörka element som försöker knäcka koden. Mm. För de är utsatta för väldigt mycket Eh, försök då till bedrägerier. Så att det, och det där är liksom, att få ihop hela den där processen, det är definitivt svårare än att bara gå och köpa en, en webbkamera ja. på Clas Ohlson. Det är väl en lärdom man får ta med sig. Liksom evolution är kanske tydligast, men det finns så många andra exempel också där liksom när man är konkurrenskraftig och har en produkt som verkligen sticker ut, ja. att, att man kan göra så mycket med det operativt. Ja. Att när man är en bit före konkurrenterna, bara det försprånget, vad det, vad det ger en i ökade intäkter, ja. i ökade möjligheter att fortsätta utveckla, ja, bygga på den där moten. Jo men exakt, så det är det liksom intressant, de har ju en otrolig vallgrav ja. och de har ju liksom en budget att lägga mer på forskning och utveckling än alla andra konkurrenter tillsammans. Och Den blir bara större och större liksom ja. i takt med att de växer. Även om de inte är liksom per definition är skyddade av något patent eller någon unik teknologi. Eh, och det tycker jag är intressant för det är också något som vi tar med oss då i, i Dastra liksom, när vi letar eh, intressanta bolag eh, och, och, och nya investeringar. Så är det liksom att förstå verkligen eh, ja, men, drivna entreprenörer, eh, kunniga människor eh, som driver liksom, operational excellence och skapar fantastiska bolag Sen är det ju självklart det trevligt om de har någonting unikt eller något patent som kanske skyddar dem, men över tid går ju alla patent ut så att för att verkligen skapa dig liksom en, ett livskraftigt bolag med en real vallgrav så, så måste det ju till någonting mer ja. än ett, ett papper man lämnar in till någon myndighet. Men det är otroligt viktigt management, rätt personer som är bakom och driver, mm. rätt entreprenörer ja. och entreprenöriella krafter i bolaget. Vad finns det mer ni kollar på? Har ni någon liksom sådär, typ nisch? Digitala affärsmodeller? Jo, men, vi, har liksom, eh, vi har ju definitivt gjort, gjort den hemläxan och det vi har landat i är digitalisering och hållbarhet. Ja. Det är ju de två ska säga, liksom, största trenderna som finns just nu. Digitalisering har ju funnits som en, en stark kraft i 20-25 år, sedan egentligen internets födelse eh, och även kanske lite där innan. Digitalisering är inte bara internet. Men, men det är ju en kraft som bara växer sig starkare och starkare eh, och genomsyrar allt idag. Ja. Eh, och den ser man ju inga tecken på skulle på något sätt minska i kraft heller. Ja. Så den känns eh, given. Eh, och hållbarhet har väl kommit lite på senare år. Det är en nyare trend. Ja. Men eh, den har ju liksom blivit en, en nödvändighet. Eh, och det märker man ju också när man är i kontakt med bolag att det här är ju någonting som, som bolagen ammar, inte bara för att få en, liksom en check in the box eller eh, få hållbarhetsredovisningen på plats, utan det här är ju på något sätt en, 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 en konkurrensfördel och en, en nödvändighet för att kunna fortsätta göra affärer framöver. Så att, och det, där, det där känns också otroligt eh, starkt och även eh, givande att investera i. Eh, vår, vår vision för Dastra är att eh, vi vill eh, investera för en, en rikare värld. Eh, och Det här är ju lite dubbelbottnat. Givetvis handlar det om att eh, skapa aktieägarvärde och, och avkastning men samtidigt vill vi också allokera kapital till, till, till där det gör nytta. Eh, för samhället och, och för människor. Eh, det är inte fel om man i form av, av kapital eh, kan skjuta det till, till där det också ger mest nytta. Ja. Samtidigt som man skapar eh, aktieägarvärde. Och vi tror liksom att de två kan ju definitivt leva i symbios ja. och är inte exkluderande. Så att, eh, Det är det vi försöker göra eh, och då samtidigt investera i digitalisering och hållbarhet och gärna ihop. Ja, och, och Kanske om man får gissa i, i lite mindre bolag som har möjlighet att kunna liksom, löpa linan ut över en längre tid? Ja eller? absolut, det behöver nödvändigtvis inte vara i mindre Nej. bolag. Men vi letar kanske lite oftare bland mindre bolag. Ja. För det är ju, mindre bolag, det är där man hittar oftare entreprenörer. Ja. Det är där man hittar de här ägarledda bolagen. Där liksom det finns en stark huvudägare som kanske ofta också då är vd och även gärna grundare och kanske äger 20-30% av bolaget, då har man ju liksom tydliga incitament. Eller alla har samma incitament. Ja. Så att, och de hittar man ju kanske oftast bland lite mindre bolag. Och det är inte lika många analytiker som sitter och, och Det är inte lika genomanalyserat givetvis. Nej. Så att det, absolut, det finns en förkärlek för, för lite mindre bolag. Och Över tid så har ju mindre bolag har ju vuxit snabbare än större bolag. Per definition. Ja, ja. Det är ju lättare att växa från en mindre bas. Samtidigt tycker jag att eh, tittar man på de här stora bolagen eh, som har ridit på digitalisering under 20 år. Facebook eller eh, Google, eh, Microsoft och Apple inte minst. Så har ju de ju visat på att även stora bolag med hjälp av digitalisering och digitala affärsmodeller så kan även stora bolag växa ja. otroligt snabbt. Fortsätta bibehålla den höga tillväxten. Ja, eller Evolution också för den delen här i Sverige. Så att, eh, i, i, för det första vill vi hitta bolag som växer. Eh, ja. Sen kanske man oftast hittar dem bland lite mindre bolag, men jag tycker att digitaliseringen har visat på att eh, även stora bolag kan ju växa ja. väldigt fort. Men du, Kan vi inte snacka om några av casen ja, ni har absolut. i portföljen? För Det är, alltid lite, det är lite extra kul. Det mm. har ju några som ni visar på hemsidan, jag fattar mm. att det inte är alla. Det är inte alla. För, för Du pratar om Evolution också, jag tror inte jag hittade dem där. Nej, nej. Men bara när du säger hållbarhet, tillväxt, klick mm -hmm. mm -hmm. låter ju som ett typ spot on då för det där. Den är spot on, absolut. klick är ett spännande bolag. Det är väl ett börsvärde på 700-800 miljoner, tror jag, under miljarden. Ja, exakt. Strax under miljarden. Strax under miljarden. Jätteintressant bolag. De har ju ett, eller flera patent på organiska bindemedel. Sitter ute i Arningen här norr om Stockholm. Eh, och eh, drivs av en eh, vd som heter Mårten som är, har varit med från start i bolaget. Eh, också liksom en stor ägare själv i bolaget, vilket vi gillar. Eh, och det är en in oerhört intressant teknologi. för att Idag så finns det väldigt mycket plastbaserade bindemedel. Då i, eh, du kan ta det allt från... Eh, de jobbar väldigt mycket mot eh, cellulosa och textilindustrin exempelvis. Ja. Typ ytbehandling av trän och sådär? Det finns även ytbehandling av trä, ja. impregnering av trä. Men där de satsade kanske lite extra mycket nu och fick en genombrottsorder här i fredags faktiskt. Förra veckan var inom det de kallar non-woven. Vilket då är inom mer cellulosa textilindustrin. Du kan ta exempel som blöjor och våtservetter och liknande. I de här produkterna så finns det plastbaserade bindningsmedel. Och de ja, uppenbarligen är ju inte bra för naturen. Mm. Och det finns även EU-direktiv som är på väg att liksom tvinga de här bolagen att fasa ut de här plastbaserade bindemedlen. Medan då Organoclick har ett organiskt bindemedel. Som man även använder inom mm. impregnering av trä och annat. Men, så Det där är ju liksom den stora tillväxtmotorn för Organoclick. Att de har den här organiska Just det. Eh, biobaserade bindemedel. Och den är ju någonstans liksom så här, självklart att du måste lösa. För man kan ju säga plaster, det är ju ett uttalat problem att det finns liksom plaster överallt. De bryts inte ner. Men lika Exakt. så även kemiska kem liksom kemikalier som på mikronivå men ändå ansamlas och skapar problem i, i naturen. Precis, och det här eh, är... löser då Organoklicks ja. eh, produkt. Att de hjälper företag att byta ah, ut sina okay. plastbaserade bindemedel ja. till mer organiska och Biologiska. Men så sett då, obvious att man har medvind, men, men hur mm. liksom, kollar ni då rent operativt? För jag kan tänka mig, bara jag vet mm. liksom inte branschen, men Nej. Men de gamla kunderna, de tidigare produkterna som använts, mm. de håller väl på att ställa om eller har redan långa avtal? Eller är jo effektivare. absolut, så är det. ju. Och när man investerar i lite mindre bolag så blir det också ofta lite mer ryckigt, både operativt och även då per definition kursmässigt. Ja. Så den här Genombrottsåren då de fick i, i fredags i förra veckan fick ju kursen att rusa 30%. Ah, okay. Och andra sidan har den gått lite svagt innan. Så att i det långa loppet jämnar det ut sig om man har lite is i magen. Men det blir lite ryckigare. Men vi är långsiktiga. Vi justerar liksom på 3 till år, om inte längre. Eh, och liksom Hemläxan man gör är att man, eh, man eh, liksom gör sin analys kring bolagets liksom drivkrafter, givetvis. De här mer strukturella trenderna. Hållbarhet, Hållbarhet i, i deras fall. Eh, man går igenom ja, befintliga ägare, styrelsen, vdn. Ja. Eh, affärsmodellen. Eh, så man får göra liksom den, ja. den analysen. Eh, och eh, Sen får man eh, ha lite is i magen när det går lite upp och lite ner. Vilket det gör för de här lite mindre bolagen. Ja, äh, definitivt, ja, det får man ju <laughs> bara vara, vara medveten om. Ja. Ett annat bolag som jag vet som är svårt att placera mm -hmm. i både hållbarhet och digitalisering, ett Swedencare. Ja, äh, precis, absolut. Jag förstår vad du menar. Äh, är det är ett äh, jätteintressant bolag tycker vi. Ja. Uh, och har legat rätt i tiden sådär. Husdjur växer ju och fler och fler exakt, exakt. tar hand om sina husdjur. Precis, och håller på att liksom humanisera ja. sina husdjur är väl liksom ja. Och Den är ju en av kursraketerna mm. och har blivit en ganska stor eh, privatspararfavorit också. Ja, exakt. Digitalisering, de, har ju, de gjorde ju ett förvärv här relativt nyligen eh, av ett bolag som säljer mer eller ganska mycket på nätet eh, som man ska använda för att liksom även ta in sina produkter in i mer digitala försäljningskanaler. Mm. Eh, så att det, det finns liksom ett, en aspekt av digitalisering ja. i affärsmodellen. Eh, hållbarhet, vi tycker väl eh, att... Eh, jag tycker bolaget är superintressant. Och vad gäller hållbarhet så tycker jag väl att eh, det är ett bolag som eh, eh, gör att man tar bättre hand om sina husdjur. Mm. Eh, och eh, Mår husdjuren bra, bra så mår människan bra och alla är glada och lyckliga. Och ur det perspektivet så skapar de ändå liksom ett, ett välbefinnande. Ja. Men det är inte hållbarhet i, i perspektivet att man minskar koldioxidutsläpp eller liknande. Nej, men så är det. Och det är väl en bra påminnelse att hållbarhet är mer än bara det där E i ESG. Det är så inte är bara det. environmental. Precis, och hållbarhet för oss är ju eh, ja, men det är som vi ser på det. Ja. och hur vi definierar det. Och eh, Vi tycker väl liksom att det är ett bolag som eh, gör någonting gott, har en bra produkt, ja. vill väl, eh, skapar, ja, men i Sweden SwedenCares fall, då, liksom, eh, mer välmående husdjur, ja. eh, friskare husdjur. Så eh, är det liksom ett, ett, ett bra bolag som vill väl. Eh, och Sen är det ju liksom utöver det, Eh, drivet av liksom en, en fantastisk eh, vd. Man har ju kommit igång med den här tillväxtresan i form av även förvärv. Man har ju en bra organisk tillväxt men man har även börjat göra ett antal förvärv. Under, under fjolåret gjort man ett par stycken. Ja. Eh, så att det, det är mycket som går in i vår liksom, investeringsprocess. Mm. Eh, men eh, det är ett bolag vi gillar, definitivt. Men, det, det temat, för det känns också som att det har blivit lite mer populärt än de här förvärvsdrivna bolagen. Mm. Inte minst då Embracer, mm. äh, som kanske är liksom flaggan för det. <laughs> ja. men, men det finns ju så många andra som har gjort det duktigt genom åren. Lagerkrans, Adtech ja. äh, Indutrade och sådana vi pratade lite om innan. Ja. Ja. Är det en sektor som ni också har, har mycket fokus på? Sådär? Eller, hur ställer ni er till förvärvsintensiva bolag? Nej, men det tycker jag är, intress mm. det är en intressant, intressant fråga. Och, eh... Jag tycker det är intressant med bolag som kan nyttja aktiemarknaden. För i grund och botten så är ju börsen ett redskap att ta in kapital. Ja. Sen handlas ju begagnade aktier på börsen varje dag, men det liksom driver ju inte värde för ett bolag om deras aktie byter händer Nej. från en person till en annan. Utan grundfunktionen är ju att man ska kunna ta in kapital till bolaget mm. för tillväxt. Precis som man kan tänka kapital på andra sätt. Eh, och Att bolag nyttjar det redskapet, eh, det tycker jag är väldigt intressant. Embrace har gjort det fantastiskt. Eh, och sen... Aktien blir liksom betalningssättet, –Ja, men precis. valuta. Ja, exakt. Och, och Där finns det ju en, en väldigt eh, värdeskapande kraft. Ja. Eh, det handlar inte bara om att eh, liksom få snurr på aktiekursen. Men eh, det skapar ju också liksom ett, ett värde i bolaget att man kan eh, på det sättet förvärva eh, andra bolag. Och Sen får man ju även, det bolagets säljare blir ju då också ofta en långsiktig ägare i, ja, i det bolag. köpande bolaget. Ja. I Embracers fall exempelvis. Eh, så att, eh, då får man ju liksom intressena blir ju korrelerade. Mm. Eh, till skillnad från om man bara betalar kontant och så sticker den där säljaren iväg. Eller <laughs> bolagets säljare. Ja. Eh, som kanske är vdn? Eller som ofta grundare. är vd, grundare och väldigt eh, viktig för, för bolaget. Så att, eh, Det är ju bra att betala i aktier oftast ja. om man gör det på rätt sätt. Ja, men det, det, det är det är. Jag är också otroligt imponerad över de bolagen som faktiskt bemästrar den. För att det är ju dels, i grund och botten, Mm. De förvärvade objekten de måste ju vara bra. Det måste vara kvalitativa bolag. Man mm. kan inte bara liksom köpa vad som helst och stoppa på balansräkningen. Nej. Ja, och Det måste vara bra management som kommer in som liksom bibehåller den här kulturen. Wingefors mm. det det pratar mycket om kulturen, att mm. det liksom, mm. man ska få vara autonoma men mm. man, man ska vara en del av det här större sammanhanget. Mm. och Det i, i kombination med att man liksom bemästrar den här valutan som blir ens egna aktie. Att, att den fortsätter att vara attraktiv och den blir ännu attraktivare. Om man nu stoppar på bra förvärv som är liksom kvalitativa i grunden. Som bara ger en, en liksom cirkularitet av positivism. Ja men exakt så, att, jag håller med dig. Och Det är otroligt det är, imponerande, för det är inte alla som lyckas med det. Nej, det... Och Då är det väl någonstans däremellan det har liksom brustit. Antingen lit tummat på kvaliteten eller kanske ja. missbehandlat Ja. Tidigare aktieägare på ett eller annat sätt. Ja, nej, men Jag håller med dig till hundra procent. Eh, vi har ett gäng bolag på börsen som gör det väldigt bra nu. Ja. Embracer har väl gått i, i eh, första ledare men jag tycker det finns flera. och eh, ja, Vi gillar den typen av eh, bolag, de här förvärvsdrivna bolagen. Eh, vi äger som sagt Care, mm. eh, Vitec är ett annat eh, bolag som också gjort väldigt mycket förvärv historiskt sett eh, inom mjukvarubranschen. Eh, så att, eh, definitivt, är det liksom en en egenskap som vi letar efter ja. parallellt då med entreprenörer, drivna ägare och givetvis liksom en, en fantastisk affärsmodell som rider på lite större trender. Ja. Exempelvis digitalisering. Spännande. Ja. ja, det är otroligt roligt. Du Christian, jag hoppas att se fram emot den dagen när Dastra kan komma in på börsen. Så ja. man, som man kan liksom få Kolla ännu lite mer på det. Men, men fram tills dess så önskar jag er all lycka till på den här resan fram dit. Mm. Det är jättekul att du kunde vara med här i Sparpodden mm. och dela Okej, här... dina tankar och idéer. Ja. Och jag tror att det, att, vara, att det var väldigt tacksamt för lyssnarna också. Framförallt kanske att få höra lite från insidan som analytiker. Mm. Det, är sån, det blir jag själv ofta. Liksom. Det, det är kul att få, få det perspektivet på det. Man stöter på dem så ofta. Ja, jag förstår det. Man gör ju det. Christian, lycka till. Stort tack för att du var med här. Tack för att du fick komma.